Hej på er. Ja, här sätter den och känner sig ännu lite trötter. Ja. Oh. Och nu är klockan snart 5. Vet du vad som händer då? Vad har hänt i 40 år på pricken klockan 5? Jo, då kommer min gubbe från jobbet och då ska maten stå på bordet. Har du hört talas om kvinnans frigörelse? Det har inte min gubbe. Han är som en katt. När han kommer in och så fatet står på golvet här med nyupptänd mjölk i. Ja, katten alltså. Men han är fin med min gubbe. Nästan som en katt. Ja, det är lika bra att den sätter igång då. Komma. 5. Nu är klockan 5. Nu kommer han. Nu kommer han. Konstigt. Det var konstigt. Apropå katt och mjölk och den här gubben som tycks vara försenad till nu för första gången på 40 år. I kanske inte vet det, men han är inte alltid så lätt att ta som jag ska säga. Han får liksom för sig saker ibland. Som till exempel det här med ordspråkena. En dag hade han hört så här. Ett äpple om dagen håller doktorn från stan. Då satt han igång och äta äpple då. Ett äpple om dagen skulle han ha. Ja. Sen var det någon filur som väska örat på en. Ett äpple om dagen är som en sten i magen. Ja. Då var det slut med äppleätandet. Men vet du vad han kom med i morse? Jo. Frånsett smak och tycken. Farligast är den vita drycken. Den vita drycken, sa jag. Mjölk, sa han, och så sköt han undan glaset som jag hade hällt upp till en. Mjölk, det är inte bra för benstommen. Det är inte undra på att jag känner mig lite stel i ryggen. Jag är riktigt dålig här. Pytsan. Jaha. Och så skulle den här chefen då hålla ett föredrag så att alla jobbare skulle inse det är fördärvliga att dricka mjölk. Hutgubbe, sa jag, men vad hjälpte det? Och den där chefen. Han höll på hela förmiddagen då och förberedde sitt föredrag och gubben min han gick då till jobbet och ja, där satt de själva då. Vad göra? Bäst att ta tjuren vid horna, tänkte gumman och gav sig iväg till chefen för att säga ett sanningens ord. Arbetare! Medarbetare! Vänner! Framförallt det. Är mjölk mycket farligt? Mycket farligt! Nej, det är för blekt. Ytterligt, det är bättre. Framförallt är mjölk ytterligt farligt för benstommen. Ja. Framförallt är mjölk ytterligt farlig för benstommen.
mjölk är vidare. Jävlar! Ja. Ja, jag kommer. Jag kommer. Jag kommer. Min herre. Oh, ja. Vad är det? Vad är det frågan om, min herre? Aldrig sett den här gumman för, va? Jo då. Men jag tycker nog att damen är ovanligt liten. Ja. För att inte vara större. Ja, jag menar för sin ålder, menar jag. Är jag liten? Min sann undrar jag om inte min herre har gått och fått en släng av den här minimumpesten. Vadå, minimumpesten? Vad är det för någonting? Den har jag aldrig hört talas om. Jo, men sant. Första gången de upptäckte den här, det var i hos en stam i Karamriseberga. Det är en bristsjukdom och kännetecknet är bland annat att de som har den här sjukdomen, va, de tycker att de ser allt i miniatyrformat, va? Alla de ser på blir små. Ja, ungefär som min herre tydligen uppfattar mig här nu. Nej, hörnu damen, försök inte. Vet ni vem jag är? Ja, men det är klart att jag vet det. Vem är jag då? Ni är en sjuker människa som behöver vård. Jag är inte mer av sjuk än ni. Jag är disponent i aktiebolaget Vägförvaltningar. Och är det någon som är sjuk här, så inte är det jag. Jaha. Men hörni, ni, att gå omkring och vara så där liten, det är inte riktigt friskt. Ja, men jag är inte liten. Det är min herre som tycker att jag är liten bara. Visst är ni liten. Hörni, ni, varför är ni så där liten? Försök att förklara det nu. Ja. Varför är ni så där liten? Det är andra kännetecknet det. Det är misstänksamhet. Jag undrar om min herre inte har den här sjukdomen i ett långt framskridet stadium. Ja. Det här måste vi undersöka. Sluta! Sluta! Nästa kännetecken, vildsinthet. Sluta! Vad ska jag ta mig till? Finns det ingen medicin? Jo då, visst finns det medicin. Jaså, vadå? Vad heter den? Den heter... Vad heter den? Mjölk. Mjölk? Ja, just det. Och har någon hemma så fort ut i köket och dräck. Men skynda dig, för det är bråttom. Ja. Nästa kännetecken. Ja.